Hallå, hallå. Hör ni mig? Ja. Härligt. Konnichiwa. Annyeonghaseyo. Härligt, jag fick svar på båda. Vad kul. Vad roligt att så många är här. Innan vi börjar tänkte jag bara kolla hur många av er vill till Japan. Och Korea? Ja, det var lite färre. 50-50. Är det någon som är lite så här båda, vet inte vilken? Ja, okej. Får se om det blir lite klarare nu eller om ni blir lika osäkra även efter detta. Louise heter jag. Jobbar på Blueberry. Och jag kan prata om sånt här för evigt. Men jag vet, ni vill ju lyssna på massa annat också. Så att jag ska försöka hålla mig kort. Och vill ni prata mer sen med detaljer om skolor och hur det funkar. För jag kommer bara gå mer igenom allmänt idag. Så att då kan man komma till vårt bås i så fall. Så kan vi prata lite mer där. Men som sagt, dagens tema, plugga japanska och koreanska i Japan och Korea. Och Louise då heter jag. Jag är Japan-nörden på kontoret. Sen har vi en Korea-fantast också, men hon kunde tyvärr inte vara här idag. Och min historia, alla har vi ju olika anledningar till varför vi vill plugga i Japan och Korea. Japan brukar oftast vara kanske manga, anime. Eller jag var väldigt mycket i traditionella Japan, tyckte jag var spännande. Kanske man ser på min bild där. Jag har förstått på Korea att K-pop är en ganska stor anledning. Min kollega Grace, hon har tagit tjänstledigt nu och pluggar i Seoul ett år. Hon fick köra intensivkurs med mig om BTS. För det var inget jag var riktigt hemma vid, men jag hörde det här. Det var några som kände till dem. Jag har förstått att de är riktigt stora. Men jag bodde i Japan i 5,5 år. 2 år. Jag skulle bara plugga en termin japanska på Stockholms universitet hade jag tänkt. Det blev 2 år. Så tänkte jag, men har jag kommit så här långt, då får jag väl försöka att ta mig till Japan då. Så då gjorde jag det och tänkte jag, men 1 år i Japan. Det blev 2 år. Så kom jag hem och tänkte, men okej, kan vi lika gärna ta examen? I alla fall försöka. Så då gjorde jag det och då fick jag möjlighet att jobba i Japan efter det. Så tänkte jag, okej, fine, jag åker igen då. Så att jag brukar säga det, har man en gång fastnat i Japanträsket eller i Koreaträsket för den delen, då blir man fast. Så jag började plugga japanska för 10 år sedan och idag så jobbar jag med Japan och japanska fortfarande. Så jag kan inte riktigt släppa det. Och det är ju svårt att på de här 5,5 åren visa upp för er hur de har varit för mig och vad jag har hittat på. Så jag har tagit några axplockbilder bara. Och som ni ser här, bilden längst till höger, står jag i kimono. I Japan blir man myndig när man är 20, inte när man är 18. Och då har de en speciell liten fest i januari där alla tjejer och killar också klär upp sig i kimono eller killar oftast i kostym. Det heter Seijin no Hi, alltså dagen man blir vuxen. Och sen går man runt på stan, vilket jag gjorde och blev grattad av allt och alla. Och sen lite annat, alltså vad som helst kan hända i Japan. Men här har vi en bild på mig med mina 2 japanska systrar. Jag bodde i värdfamiljen när jag var i Japan. Det är bästa jag har gjort. Och det finns även möjlighet i Korea att bo i värdfamilj. Och det är toppen. Även om man kanske inte vill bo ett helt år i värdfamilj så kan man bo en kortare tid. Bara för att komma in i språket, komma in i kulturen. Jag fattade ju när jag bodde i värdfamilj att shit, man har ju faktiskt toalettofflor hemma också. Eller att alla delar badvatten. Eller som i Korea att oj, de äter kimchi varenda morgon till exempel. Det är inget man lär sig när man bor i eget boende. Och sen då det här med att vad som helst kan hända i Asien. Ser ni vad det här är för sport? Curling. Det är ingenting jag kan. Och ärligt talat kanske inte jätteintresserad av heller. Men jag bodde i norra Japan och jobbade. Just då skulle de ha VM i curling för damerna. Varav en japan som jobbar inom curlingvärlden kommer fram till mig och säger, ja men du som är svensk och kan japanska, kan inte du vara med och tolka för svenska damlandslaget i curling? Jo, men det tyckte han blev jättebra. Jag ger dig en liten bok så här, allmän termer, så kan du plugga in det bara. Hur ofta händer det i Sverige att man får sådana möjligheter? Inte så ofta.
Jag trodde aldrig jag skulle stå vid en sån här curlingarena någonsin. Vi har också massa, vi finns en skola i Seoul, Lexis heter den. Där brukar tv-team komma lite då och då och filma studenterna. Och det var någon som hade tydligen gjort ett projekt. Att de tog ut en student, klädde upp honom i K-pop-kläder. Och så fick han gå på danskurs och lära sig K-pop-danserna. Och så skulle de filma honom och göra ett reportage av det. Så det hände allt möjligt roligt i Asien. Men varför Japan, varför Korea? Varför vill ni dit? Kulturen, språket, maten. Ja, maten. Den. Det är en kategori för sig nästan. Får man en specialföreläsning bara om maten. Och varför tror ni att man ska plugga japanska i just Japan eller koreanska i Korea? Man kan ju lika gärna plugga i Sverige, eller hur? Ja. Precis, man hör språket varje dag och det är det vi säger. Det är ju det enda sättet att lära sig språket på riktigt. Engelska hör vi ju hela tiden, på tv, internet. Men japanska och koreanska är inte lika självklart. Och för mig var det ju, jag pluggade ju i Sverige och det gick ju inte så bra med språket. Visst, jag fick bra betyg och jag kunde tecken och sådär, men jag kunde inte använda det. Det var ju först när jag flyttade till Japan som jag faktiskt kunde använda det. Är det någon annan som har någon gissning på varför? Jag lovar, jag bits inte. Det är bara att köra. Ja? Exakt. Upplev landet och kulturen. Vi tar det här i tur och ordning. Det är jättebra. Det underlättar för min PowerPoint. Precis. Alltså, kulturen är där just så himla spännande. Och det kände jag ganska mycket. Jag åkte ganska mycket på Korea när jag bodde i Japan. Eftersom det är så pass nära så passar man ju på att semestra lite. Och även om det är på helt andra sidan jorden så är vi ändå ganska lika på sättet att vara. Blyga, försiktiga. Jantelagen har de även där borta. Så att vi är ändå lite lika även där. Även om Korea kanske är lite mer, ska jag säga, buffligare än japaner. Men fortfarande ändå väldigt så här ordentliga. Och sen den punkt som jag också kände var väldigt stor för mig. Det var att jag ville leva drömmen. Kanske någon här som också vill så här, det där är drömmen att få åka dit. Men då är det ju där, aha, okej, nu har jag bestämt för nu ska jag åka, men hur funkar det då? Det är en djungel av skolor och kurser och längder. Men det är flexibelt, man kan plugga allt från egentligen en vecka, men det är lite, tycker jag, slöseri med tid. Man har kommit så himla långt, så 2 veckor åtminstone, upp till 2 år. Och prismässigt så är det lite olika beroende på skola och så, och land. Men ungefär 1 års kurs kan allt ligga från allt mellan 40 000 till 70 000 kronor för bara kursen då. Sen man läser med studenter från hela världen. För de skolor som vi har i Japan och Korea, det är inte våra egna skolor. Utan vi är skolor vi samarbetar med som har funnits i 30-40 år och har massor med studenter från olika länder som kommer och pluggar hos dem. Och vi hjälper bara studenter dit. Så ni kommer ju få kompisar från hela världen trots att ni bara är i en stad hela tiden. Dagarna ser ut så här. Man har 4 lektioner om dagen. Det vill säga 3,5 timme om dagen. Måndag till fredag. Och det här är ju inte en typ av språkresa där man ska följa en Blueberry-ledare och följa med den ledaren hela tiden, utan det är ert liv. Ni skapar er ett eget liv i Japan och Korea. Så jag till exempel, jag gick förmiddagar, sen gick jag med klasskompisarna och käkade lunch, vi gick på café och pluggade, man lägger ungefär ett par timmar per dag kanske på läxläsning. Men sen var ju kvällen fritt. Vi brukar gå på karaoke eller hänga i Harajuku eller Shinjuku, för de som nu ska till Japan kanske känner till de orterna. Eller om man är i Korea, karaoke finns där också, absolut. Kanske häng i Gangnam, äter något gott. Alltså det är ert liv som ni skapar där. Och sen en ganska bra punkt att tänka på är att kurserna är CSN-berättigade. Sen hinner inte jag riktigt gå igenom reglerna, så att har ni frågor om regler får ni jättegärna komma till båset. Eller jag tror CSN har också ett bås man kan prata med dem direkt med. Men ni kan prata med mig efteråt i så fall. Men vad tror ni då? Förkunskaper, behövs det?
kanske. Egentligen behövs det inte. Någon skola har förkunskapskrav, men du kan i stort sett vara helt nollad när du åker och det är okej. Men vi rekommenderar att man försöker att lära sig åtminstone hiragana katakana om man ska till Japan. Eller hangul då, om man ska till Korea. För då slipper man börja vistelsen med att nöta tecken. Då har man det klart. Sen kan man fokusera på bara prata och ha kul istället och lära sig grammatiken. Och sen är det, Japan och Korea ligger inte i Europa, vilket ni alla redan har förstått. Det innebär att då är det något som man måste tänka på, vilket heter visum. Ja, Europa är ju så himla enkelt. Det är bara att åka imorgon och börja jobba i övermorgon eller plugga när som. Men Japan, Korea, där är visum som gäller. Och då finns det två typer av visum. Vi har short term, och det innebär turistvisum upp till ett halvår, det vill säga 90 dagar gånger två. Så 90 dagar, lämna landet, in igen, nya 90 dagar. Eller om man vill plugga ett halvår eller längre, då kan man söka ett studentvisum. Då kan man vistas i landet hela tiden. Du behöver aldrig lämna landet om du inte vill. Men sen också, du kan leva ett så japanskt eller så koreanskt liv du kan som utlänning. Vilket jag tyckte var toppen. Så jag kunde ju, medan jag pluggade, kunde jag deltidsjobba. Jag kunde öppna bankkonto, jag kunde teckna mobilabonnemang. Alltså jag kunde göra allt det här som inte turister kan göra. Så att funderar man på ett halvår, så är det studentvisum som gäller. Ska man till Korea, då ska man kanske anmäla sig 4 månader innan önskad kursstart. Ska man till Japan, som är fyrkantiga som attan, då är det ett halvår innan. Så att man hinner ansöka om underlag utan att behöva stressa. Och hur väljer man skola då? Ja, jag tycker så här personligen, att det är bra om man börjar med stad. För trivs man inte där man kommer att bo och vistas, då lär man inte trivas på skolan heller. Och då är ju hela vistelsen lite tråkig. Så att börja med att välja stad. Sen är ju dina intressen också. Gillar du åka skidor, eller gillar du stranden, eller vill du ha storstadsliv, eller vill du bo på landet? Det kan ju också påverka. Också om man vill bo längre eller gå längre eller kortare tid. Vilket typ av visum kan också påverka, för vissa skolor ger inte studentvisum. Sen om man vill gå på en asiatisk eller västerländsk skola, det vi menar med det är majoriteten asiater på skolan eller majoriteten västerlänningar på skolan. Vad är målet med studierna? Vill man bara dit ha lite kul i ett år och sen åka hem? Eller vill man plugga vidare eller jobba efteråt? Kan också påverka. Och sen en typisk punkt som jag får höra mycket av, det är budgeten. Hur mycket pengar har man? Skolorna i sig skiljer inte så jättemycket emellan, men levnadskostnaderna är ju skillnad på. Att boende kan ju bli billigare ju längre ut från storstäderna man kommer till exempel och sådär. Och så här brukar studenterna jag hjälper till Japan se ut nästan och låta. Panik. Aha, vad ska jag nu göra? Hur funkar allt det här? Och visum. Och jag måste boka skola och boende och försäkring och flyg och hej och hå. Men det är där vi hoppar in. Det är där vi hjälper till. Så vi är lite som extra föräldrar. Vi håller er handen hela vägen. Så långt som ni vill att vi ska hjälpa er. Och jag märker att jag brukar alltid ha lite ont om tid när jag kommer till den här punkten. Men jag tänkte vi drar lite snabbt bara igenom orterna vi har. Som sagt, vill ni höra lite mer detalj om varje ort och sådär, då kan ni komma och prata med mig i så fall efteråt. Men i Japan så har vi alla dessa orter. Vi har till exempel det mest populäraste alternativet. Det är Tokyo, såklart. Huvudstaden, där har vi flest skolor. Gillar man inte folk dock, kanske man inte ska bege sig hit. Stor-Tokyo har 35 miljoner invånare. Centrala Tokyo har bara 13 miljoner. Och Shinjuku station, som är lite som T-centralen här, byter 3 miljoner personer tåg varje dag. Så ni ger sig, en tredjedel av Sveriges befolkning byter tåg varje dag. Så har ni en liten bild av Tokyo. Och där jobbade jag. Jag undrar hur jag överlevde ibland, men det gick. Det var kul. Vi har också mindre orter. Kyoto. Jag brukar lite slarvigt kalla det för Japans Dalarna. Mycket traditionellt, mycket gammal kultur, tempel, gamla byggnader. Geisha-distrikt också, om man gillar sånt, kimono och sånt.
Annars har vi en gammal handelsstad, vilket vi också lite slarvigt kallar för Japans Göteborg. Härlig humor. Jag vet inte hur många av er känner till Pen Pineapple Apple Pen. Nästan lika populärt som BTS, eller hur? Han kommer härifrån. Jag tror typ 90% av komikerna i Japan kommer från Osaka. Så de har ju en jargong där som inte finns i Tokyo till exempel. Och ett annat typexempel på Osaka-bor. Om man har ett luftsvärd och går runt på stan och sen hugger du mot någon. Tokyo, om det hade varit en Tokyo-bo. Aha. Knäppa utlänning typ skulle det vara. Skulle det varit en Osaka-bo istället? Då spelar de med. Och jag har inte testat det tyvärr, men min kollega Erik, han har gjort det när han bodde i Osaka och det funkar varje gång, sa han. Så testa det gärna om ni åker till Osaka. Gå runt på stan och hugg med luftsvärd så får vi se om det funkar. Och sen finns det lite andra mindre orter. Sapporo i norra Japan till exempel. Nagano om man gillar snö. Världens bästa pudersnö sägs det. Yokohama om vill vara nära Tokyo men ändå lite mindre stad. Och sen Fukuoka. Och åker man 3 timmar med båt därifrån, då hamnar man i Sydkorea. Till närmare bestämt Busan hamnar man. Och här har vi 3 orter vi jobbar med. Så det är lite färre orter, men fortfarande. Det är väldigt trevliga ställen. Seoul är såklart populärt. Där har vi lite universitet också man kan gå på och plugga då koreanska språket. Annars kan man också läsa så här veckokurser om man vill testa lite så här kortare period. Seoul är också en sån här stad som aldrig sover, liksom Tokyo. Lite mindre i befolkning, men fortfarande så är det högt tempo. En av skolorna vi jobbar med där, Lexi, som brukar ha tv-teamet där, de finns placerade mitt i det här området. Exakt, Gangnam. Som du sa, det var ju jättebra, det var ju gratis marknadsföring när Gangnam Style släpptes, för det är ju där de finns, den skolan. Vill man inte ha storstadslivet, då finns till exempel då Busan. Om man gillar kust och hav och simma och strand. Eller så kan man också gå på Koreas största campus i Daegu. Som också har egen tunnelbanestation och bank. Så där kan man verkligen testa campusliv. Men då ska jag bara avsluta med att, jaha, och varför just Blueberry? Man kan ju åka själv till exempel. Varför måste man gå via en förmedlare överhuvudtaget? Jo, vi är Sveriges största förmedlare av språkkurser till Asien. Vi är en liten Asiengrupp kan man säga på Blueberry. 3 personer. Jag har pluggat och jobbat i Japan. Vi har Anna som har pluggat i Kyunghee på Kyunghee University i Seoul. 9 månader. Och sen har vi Ronja som kommer ursprungligen från Taiwan. Och kan liksom Taiwan som hennes egen ficka. Så det är ju det att med våra egna erfarenheter så kan vi förhoppningsvis då stötta er och kanske hjälpa er att komma fram till en skola eller så som skulle passa. Och sen är ju det, vi hjälper igenom hela processen, för det är mycket. Jag sökte på egen hand till Japan och det var så mycket pappersarbete. Och så säger jag till skolan att ja, och det här dokumentet, var hittar jag det någonstans som det kräver? Ja, det får du gå in på Migrationsverkets hemsida, alltså japanska. Okej. Okay. Så gick jag dit och vad gör då? Jo, allt står på japanska. Perfekt. Jag ska åka till Japan för att lära mig det här. Jag kan ju inte det än. Så det är massa sådana grejer. Medan vi hjälper till på svenska. Så att ni får ju den hjälp på svenska istället. En annan punkt som är bra att tänka på. Som kanske inte alla gör alltid. Det är att med tanke på att vi är ett svenskt företag så är det svenska konsumentregler som gäller. Bokar ni direkt till skolan till exempel så är det landets regler. Så är ni missnöjda eller något inte funkar, då får ni inget stöd härifrån. Så det kan vara bra att tänka på i alla fall. Sen försöker vi att alltid lägga oss att vi är billigare än skolan. Det låter konstigt, eller hur? Men så är det. Vi försöker lägga oss billigare än skolan och då får ni vår hjälp på köpet. På svenska. Why not? Och sen kan man också skräddarsy sin resa. Så att såklart kurs, men vi kan hjälpa till med både boende, flyg och försäkring och allmänt support, liksom tips och tricks vad vi gjorde till exempel när vi bodde och pluggade där. Och sen som sagt, vi har alla våra egna erfarenheter. Så
Så förhoppningsvis så kan vi liksom hjälpa er lite i den här djungeln av skolor och så. Men det här var väldigt, försökt att hålla mig kort. Jag tror jag ändå gick över tiden lite grann. Men jag finns, nu ska vi se. Jag finns i bås 3C03:13. Så att vill ni prata lite Japan och Korea med oss så är ni hjärtligt välkomna dit. Det finns annars också möjlighet att fylla i kontaktkort så att vi kan mejla nästa vecka om ni vill ha lite allmän information eller ta våra visitkort och ta kontakt med oss i så fall. Men jag hoppas att vi ses vid båset. Vi ligger liksom längst bort mot utgången till. Så tack så mycket för mig. Tack. Arigatou gozaimasu.